Nu är jag färdig med jordprovet. Så jag ska ta och cykla hem så att jag kan ta bussen in till stan till min nästa tid. Hej prinsessorna! Nej, vi har redan hälsat idag Selma. Du gick upp samtidigt som jag. Ja. Du är trött. Ja. Jag mellanlandar bara lite snabbt här hemma. Jag måste alldeles strax gå igen. Jag ska på som vanligt sånt här uppföljningssamtal om min medicin på psykiatrin. Jag ska bara lägga på lite mascara. Alltså jag känner mig så jävla ful idag. Så här, mitt hår är asfult. Alltså jag hatar att ha håret alltså så här på det här sättet. Jag vill gärna ha en bena liksom om jag har det så här. Mitt hår är lite fettigt. Och jag hann inte i morse. Men jag ser så himla trött ut. Så jag ska bara slänga på och putta lite mascara. Så förhoppningsvis ser jag lite piggare ut. Det är så här äckligt kvavt ut också. Men det blåser ganska kallt. Och min kropp kan ju liksom inte så här reglera min kroppstemperatur. Så jag blir så jävla svettig. Jag både fryser och svettas liksom. Bussarna går inte lika ofta nu på sommaren. Så jag, den bussen jag brukar ta som liksom så här blir perfekt. Så att jag är lite tidig. Den går inte nu mer. Och den som går precis innan, den kunde jag omöjligt hinna med. För då hann jag liksom inte hem. Och nu är det bara den bussen som alltid är sen. Som alltid, de gångerna jag har tagit den gör att jag blir sen dit. Även fast den ska vara framme i 10 minuter innan. Men den är alltid sen. Och så kommer jag typ alltid en minut för sent. Men jag har fan inget val idag. Men jag ska checka in mig själv istället för att gå i receptionen. Så det går det snabbare. Jag glömde min kofta, alltså typiskt mig. Men som tur så var sjuksköterskan jättesnäll och sprang ner och lämnade den till mig. Så jag sprang tillbaks och jag fick med den hemma. Så jag hade inte ens, alltså om hon inte hade ringt mig och sagt det så hade jag inte, jag hade inte ens kommit på att jag hade glömt den där. Nu ska jag göra mitt kaffe, jag har inte hunnit dricka kaffe idag. Alltså, jag blir alltid på så dåligt humör typ varenda gång jag varit på psykiatrin. Hur ska jag säga det här så det inte låter fel? Alltså så här, jag förstår att där är väldigt dåligt med tider och det är svårt att få tid och jag förstår att det är svårt att boka in och bla bla bla. Alltså jag förstår att de har lite personal och jag förstår att det är jättesvårt. Men jag tycker att man kan, alltså så här, framföra det kanske till sina patienter på ett annat sätt. Alltså jag vet inte hur många gånger jag har fått höra, alltså när jag har behövt boka om vissa tider, för alltså ibland kan man inte, och alltså så är det bara. Ibland så har man liksom annat i livet som man måste göra och man kan inte ställa in det på grund av att man behöver gå på ett läkarbesök. Alltså jag vet inte varför de har så svårt att förstå det ibland, men alltså så är det bara. Varenda gång jag har behövt göra det av olika anledningar så har jag alltid, så ska det, alltså vissa lägger fram det på finare sätt än vissa andra, men vissa har liksom varit här jätteotrevliga, alltså särskilt när man har ringt dit och liksom så här bara, ja men här finns inga tider och du ska vara tacksam för den tiden du får, alltså så här att man inte skulle vara tacksam bara för att man vill boka om sin tid. Det är också såna här små kommentarer som ibland de har bokat mig på tider utan att fråga mig innan om jag kan och sånt här, och jag var tvungen att kanske boka till en annan dag för att just den dagen så kanske jag har haft typ att jag har behövt åka till vårdcentralen för en annan läkartid och då har jag inte kunnat flytta på det för att det har varit jättesvårt att få den tiden också, alltså ni fattar. Det är liksom att så här grejer som jag inte kan påverka. Eller som när jag pluggade att jag hade något viktigt jag behöver vara i skolan för eller liknande. Så jag vet inte, det har varit mycket sådana här kommentarer om att åh, men du måste prioritera detta och prioritera dig själv och sånt här. Och liksom så här, ja, men jag
Jag vet inte, jag börjar bli lite trött på det, för att jag känner att jag har prioriterat att gå dit väldigt mycket. Jag har liksom så här, den största anledningen till att jag tog studieuppehållet i mina studier var ju för att de enda tiderna som fanns att få var på de två dagarna då jag var tvungen att vara på plats i skolan. Så det krockade ju väldigt mycket där. Och det var en jättestor anledning till att jag tog ett studieuppehåll, för att jag skulle kunna gå på de här uppföljningssamtalen och läkartiderna och liknande. Jag tycker det är en jättestor offring jag har gjort, och sen dessutom, jag kan liksom inte ha ett vanligt jobb nu, för jag hade gärna haft antingen ett extrajobb eller ett heltidsjobb där jag liksom så här, ja, men tjänade bra med pengar. Men det kan jag inte ha, för att då hade jag aldrig kunnat gå på de tiderna jag får. För det har varit väldigt mycket sånt här att jag typ får en random tid helt plötsligt. Och då, jag vet inte, men jag blir bara lite irriterad när jag får höra det. Att jag typ inte skulle på något sätt prioritera att gå dit där. När jag har gjort sådana stora uppoffringar för att kunna gå dit. Det, jag vet inte, alltså jag blir bara lite irriterad. Alltså det är så här. Idag. Jag förstår att hon absolut inte menade på det sättet. Och hon bokade en tid nästa måndag. Och jag förstår att hon liksom så här gjorde det för att jag har varit där varenda måndag och kunnat varenda måndag nu. Men nästa måndag kan jag inte, för jag är inte ens i Helsingborg på måndag och jag kan inte åka hem tidigare. Och då fick jag ju liksom säga, nej men jag kan inte den måndagen. Hon sa liksom ingenting så, men alltså det är lite så här typ, jag vet inte. De får mig alltid känna mig så himla skyldig för att jag säger att jag kanske inte kan en tid. Och tänk då på också att det är fan inte ofta jag säger nej, alltså det är bara om det är någonting annat som jag absolut inte kan flytta på. Alltså ni vet den här känslan av så här, man får jättemycket skuld för att man behöver säga att man inte kan, och sen är det vissa som jobbar där som ger en jättemycket skuld för att man inte kan. Men förhoppningsvis så är det inte så många gånger till jag behöver gå dit där. Sen så blir jag liksom flyttad till en annan avdelning och då är det inte alls lika ofta man behöver gå dit. Vi har så mycket skit här. Men det här är bland annat grejer som ska, alltså det här är elektronik och vi kan inte slänga det här längre, utan vi måste köra till tippen med det. Jag kör ju liksom inte till tippen med bara en mikrovågsugn liksom. Så vi behöver liksom så här samla på oss lite mer skit för att det ska vara värt att köra dit. Jag har börjat så här, alltså lyxa till med mitt kaffe. Annars brukar jag bara hälla i liksom mitt i kaffe direkt i kaffekoppen och värma upp det lite i mikron. Men jag har gjort så nu på senaste tiden att jag häller i mjölken först i en annan kopp. Värmer det, sen skummar med en sån här liten elvisp. Så det blir så här skum på toppen. Det känns lite lyxigare. Nu så måste jag bara, jag har glömt bort man gjorde, vad bra det går. Jag måste så här förlänga kursen jag läser. När jag ansökte om det så ansökte jag om att läsa den på 50%. Alltså jag har haft lite problem. För att i den här kursen så ska man göra laborationer. Och det var en sak man behövde till laboration som var svår att få tag i. Som liksom så här, det gick inte att hitta i en vanlig affär någonstans. Så jag behövde beställa. Och det var bara så här jättesketchy konstiga sidor som jag aldrig hört talas om innan som sålde det. Så jag beställde ju på en sån jätteskum sida. Och jag fick liksom aldrig mina grejer när det skulle. Utan det kom väldigt mycket senare. Jag har fått det nu. Så jag har liksom inte kunnat hinna göra det. Så det har varit lite tråkigt. Och jag har liksom inte kunnat hålla mig till min planering, för jag skulle egentligen ha varit färdig med hela min första uppgift som jag skulle lämna in nu den här veckan. För att jag, vi åker ju iväg nu över midsommar och jag kan liksom inte sitta med skolgrejer när vi är iväg. Jag har ju liksom väldigt svårt att koncentrera mig alltid, men alltså det blir ännu värre om jag typ är någon annanstans och det kommer inte vara tyst. Alltså ni vet så här, det kommer liksom inte gå, det kommer inte bli något bra av det. Så jag behöver liksom lägga det på
dagar där jag vet att jag liksom, ja men så här, är själv hemma. Alltså det har varit väldigt svårt att kombinera det med allt annat jag behöver göra. Jag har inte kunnat få något jobb gjort för att jag lagt ner så himla mycket tid på det. Och det är inte så jag ville göra. Alltså jag ville ju läsa kursen vid sidan av, för jag ville inte att det skulle liksom så här påverka mitt jobb och mitt liv allt för mycket. Och jag har ingen brådska med det, så det är onödigt att jag stressar i onödan. Så jag ska förlänga, eller så här, gå ner till 25% istället, så att då blir den förlängd, då blir lite längre och så har jag mer tid på mig. Om jag liksom ska kunna fortsätta och så här uppdatera på YouTube så ofta som jag vill och hinna med liksom min Instagram och sånt här, så kan jag inte lägga mer än en dag i veckan på studierna. Och det funkar liksom inte när det är på 50%. Det blir alldeles för... det blir alldeles för mycket. Jag hinner liksom inte med. Alltså ni vet, jag har ju så jävla dålig koll också på vad det liksom är. Var vi är i året, vad det är för månad, vad det är för dag. Så jag tänkte liksom inte på att hela kursen kommer liksom falla över hela sommaren. Och min sommar är ganska fullspäckad ändå. Alltså vi har mycket vi ska göra, och även fast vi liksom inte så här ska ha världens största bröllop, så är det ändå liksom så här mycket som ska fixas innan och mycket man ska tänka på. Och det blir några gånger så här vi ska åka iväg under några dagar, och då kan jag ju liksom inte jobba i heller. Jag kan liksom inte ta med mig redigeringen, för jag har ju liksom allt här på den stationära nu. Och då behöver jag ju liksom jobba ännu mer för att såhär, liksom ligga lite i framkant. Och det hade jag inte tänkt på, att jag då behövde kombinera med studierna där, för jag tänkte inte på att det är sommar. Ja, alltså, ja. Ja, alltså verkligen så här jättedåligt planerat av mig, och jag ångrar ju nu lite i efterhand att jag faktiskt började läsa den här jävla kursen. Det var lite dumt. Men nu får jag ju göra färdigt det. Min plan är i alla fall att jag ska bli färdig med skitet innan september. För då ska vi åka iväg på en resa utomlands. Och då vill jag liksom inte sitta och behöva tänka på det då. Det pallar jag inte. Så innan dess ska det vara färdigt. Jag passar på att bara så gå igenom min att göra-lista här idag som jag har skrivit. Jag har varit extra noga den här veckan, för att den här veckan behöver jag vara mer organiserad. För att vi ska minska mängden grejer vi glömmer till när vi ska åka iväg. Men jag håller på att skicka inbjudningar till vårt bröllop. Jag måste bara hitta. Alltså det är kaos på mina sms. Jag har 59 olästa meddelanden. Och då raderade jag ändå ganska mycket häromdagen. Var fan är min farmor och farfar? Där är de. Jag ska skicka inbjudning till min mormor, morfar och min farmor och farfar. Allt är liksom fixat. Vi har bokat, vi har fått bekräftelse, jag har betalt fixen. Så allt är satt nu, och vi har liksom ett satt datum så vi egentligen kan... bjuda in folk. Alltså vi ska ju ha ett litet bröllop. Vi har liksom så här valt närmst, så är det liksom. Och vi blev ändå ganska många när vi gjorde så. Vi tänkte så här, folk som typ mest hade uppskattat att kanske gå på vår vigsel, så typ våra föräldrar och så här vår mormor, morfar, farbror, farfar och så. Och sen så var det också en maxgräns på 15 personer i rådhuset, så man får inte ha mer. Och om alla kommer som vi har räknat på till visen, så blev vi precis 15. Vi satt och skrev en lista på alla som vi så här, vi skickar inbjudning till, och som vi tänker att de kanske har en plus ett eller typ plus två. Lite så. Och då landar vi på 25 personer. Nu när vi ska ner till Trelleborg så ska vi titta på lite plast, eller så här ihopfällbara bord och lite sånt mina föräldrar har. Sen min student, vi ska titta på det, och sen ska vi kolla runt lite också. Jag har börjat kolla runt lite typ så här med vänner och familj. Om det är någon som har alltså plaststolar och lite sånt som vi kan låna. Men då är inbjudan skickad. Det blir en väldigt pratglad vlogg här idag. Jag vet inte, jag är lite stressad över den här veckan. Jag har jättemycket att göra, så jag
då blir det lätt så här att jag bara så här inte gör något av det och hittar på saker att göra istället för att göra det jag faktiskt ska göra. Men idag så ska jag i alla fall, jag ska passa på att åka till Örby, för nu har jag ändå köpt en bussbiljett. Och då tänkte jag att jag ska utnyttja den till max, så jag ska ta mig ut till Väla till Örby. Egentligen så är det bara en sak som jag så här känner att jag är jätteviktigt att jag köper. Jag har ju såna här friktionspennor och man kan ju köpa så här bläck. Man kan köpa så här bläck, jag höll på att säga bläckpatroner, men så här insatser med nytt bläck till pennorna. Så behöver man inte köpa en ny penna. Och de är billiga på ÖB, så tips om ni använder såna här, köp bläck på ÖB. Min är alldeles strax slut och jag har inte fler, så jag behöver köpa såna. De kommer typ i trepack. Jag har skrivit en jätteliten inköpslista. Bläckpenna och pläggningsfart. Då är det alltså så här typ plast, eller inte plast, papp till midsommar. Slinghätta, aluminiumfolie och ståltråd. Jag tänkte se om de har slinghätta på ÖB, för jag ska ju snart fixa mitt hår och jag ska använda en sån. Och jag tänkte att på ÖB kanske de har såna. Och så behöver jag även aluminiumfolie till att liksom använda till slingorna, så jag ska passa på att köpa det där också. För det brukar vara billigare. Och sen ståltråd till att göra kransar på midsommar. För jag kom på det att det är mycket lättare att göra kransarna om man har lite ståltråd som man kan ta hjälp av, än att bara så här linda blommor. Och på tal om uppläggningsfarten, alltså jag gillar ju inte direkt att köpa så här engångsgrejer, utan jag försöker alltid, alltså ni vet, använda saker som vi har. Men nu så är vi inte hemma hos oss, utan det är hemma hos mina föräldrar, och jag vill inte slå sönder deras grejer och jag vet inte helt vad de har. Och sen så vill vi inte riktigt stå med disk hela kvällen när vi har fest. Och vi kommer behöva städa ändå, liksom dagen efter, för att liksom vara trevliga mot mina föräldrar. Alltså nu har vi inte tänkt liksom trasha deras hus, men man får ju städa upp lite efter sig liksom. Överlämnade i samma skick som vi övertog det i. Redan från början har det väldigt organiserat att vi liksom så här, vi har en sopsäck till pant där alla får lägga sin pant, så det är där redan. En sopsäck till liksom papptallrikar där alla får slänga det in. Alltså ni vet, så att det liksom så här slängs direkt, så att vi inte behöver tänka på det dagen efter också. Nu måste jag vara tyst och så får vi gå vidare med dagen. Jag hittar ingen slinghätta i alla fall. Det var heller ingenting där borta bland hårfärgen. Dubbelkolla, för ibland är jag blind. Där är typ bara penslar. Fan. Här är en jäkla massa plastfolie. Ta en sån. Två. Kanske lite. Där är ju dessa också. Jag tror jag tar två sådana. Nej, det räcker nog med. Vi köper den. Jag kan inte hitta någon bra ståltråd. Det var bara sådana här, alltså så här jättesmå rullar bland trädgårdsgrejerna. Men ja, det var inte så många meter, så det kommer liksom inte räcka till flera kransar. Jag vill liksom ha sån, ni vet, en sån här lång pinne med ståltråd på. Den ska jag ha. Jag rekommenderar verkligen såna här påsar. Alltså de kommer i typ en sån här jätteliten påse och så ligger det en påse i. Så jag har alltid såna i mina väskor, så om jag skulle handla med någonting så har jag alltid en påse att lägga grejerna i. Alltså mitt smink är så förstört. Det är det värsta nu på sommaren när det är så varmt och man svettas en massa. Alltså det är ingen produkt i världen tål ansiktssvett. I alla fall inte mitt ansiktssvett. Alltså jag gillar inte de här byxorna, för kolla, det ser alltid ut som att min julf är öppen, men den är
den är ju stängd. Och sen ibland så typ åker den ner så här. Men även så här ser det ju ut som att gylfen är öppen. ÖB-hål. Det blir de här farten. Det var fyra i den här förpackningen. Jag tänker att det blir bra. Vi behöver liksom någonstans att lägga upp typ allt det grillade. Och det är så. Jag köpte faktiskt en dricka för det är så himla varmt. Och jag kom på det när jag gick där på ÖB att jag har inte druckit något annat än kaffet idag. Så jag behövde få i mig något. Men alltså den här var fan inte god. Fanta Lemon Zero. Smaka inte gott. Nej. Det var ingen hit. Aluminiumfoliet till mitt hår, till slingorna. Och sen det viktigaste. Bläck till min penna. Här är tre stycken i en sån här. Så det håller ju ett ganska bra tag. Jag använder ju min penna så jävla mycket för att jag använder ju den till min almanacka. Och almanackan använder jag typ 24 timmar om dygnet höll jag på att säga. Men jag använder inte den när jag sover. Men mycket använder jag den i alla fall. Och jag skriver ju upp i princip allting för jag kommer inte ihåg något om jag inte gör det. Så blir de här så här lite. Ska jag bara lägga på också den i väskan så att jag har till nästa gång jag är iväg. Som jag har sagt innan så ska vi åka iväg. Så jag ska smått börja packa idag. För att jag är lite så osäker på om typ allt är tvättat och så här. Så jag kanske eventuellt behöver köra någon maskin eller så att vi har rena grejer innan vi åker iväg. Men jag tänker att jag börjar med sånt där enkelt som man alltid måste ha med sig. Så lite strumpor till mig. Typiskt oss här att vi inte har vikt in tvätten utan den ligger här. Kalsonger. Jag hittar inga kompisar till strumporna. Där är en. Jag tar bara med tre par strumpor till mig för att jag använder mina sandaler. Då kommer jag ändå vara barfota någon dag. Jag ska gärna ha trosor också. Det är en fördel. Lite mer trosor. Alltså standard. Nu har jag 10 par trosor. Ett par extra strumpor kör vi också. Lite badkläder. Jag vet inte riktigt om jag vill ha min bikini eller min baddräkt. Så jag tar med båda. Mina föräldrar har ju pool. Så jag tror jag ska passa på att bada typ varje dag. För jag älskar att bada. Lite badbyxor till Seppe. Hej Siri. Sådär. Jag ska med såna här cykelbyxor som jag ska ha under min klänning. Sen här är klänningen som jag ska ha på midsommar. Det var ju den här jag hade på mig när jag gjorde den här fotograferingen. Så där. Jag ska ta med min jeanskjol. Och den funkar liksom amen, till allt. Så behöver jag inte riktigt tänka på vad jag packar ner för ovandelar. Alltså nu tänkte jag så här bara. Hur ska vi kunna resa iväg en hel vecka med den här resväskan? Men vi kommer ju fan inte dela på resväskan då. Vi får ju ha varsin. Den här beige linneskjortan tar jag också med. Den kan jag ha liksom bara för sig själv. Eller om jag vill ha något under. Då har jag ingenting att ha under. För jag har blivit av med alla mina vita linne. Jag kan inte hitta ett endaste. Jag vet det fan vad de har tagit vägen alltså. Vi hade typ tre stycken. Jag ska ha med min pyjamas. Och jag tar den här som har så här långbyxor. Och så här en tröja med långa armar. För att en av dagarna kommer jag behöva lägga på brun utan sol. Och då brukar jag gilla att ha så här som liksom är långarmade och långbenade. För att då är det mindre risk att brun utan solen när man liksom så här sover med det första natten. Färgar av sig på allting. Jag ska lägga ner myskläder till Sebbe också. Så hans pyjamasbyxor. Sådär.
och en så här myströja. Jag ska försöka hitta något mer, någon mer topp. Alltså hur mycket behöver jag? Jag är en sån person att antingen så tar jag med mig alldeles för mycket, eller så kommer vi fram någonstans och så inser jag att jag har inte packat det ens i närheten av så mycket som jag hade behövt. Den här tröjan, den funkar liksom både för sig själv, men sen funkar den också under den här skjortan ifall det skulle vara väldigt soligt, så jag känner att jag liksom vill täcka armar och sånt mer. Och allt det funkar liksom till jeanskjolen, och sen så tänker jag att jag ska ha med de här jeansen också. Jag tänkte att jag kanske skulle ha med den här svarta klänningen också, men alltså jag vet inte fan, jag tror den här är alltså jättemycket för stor för mig, för den var fan jättestor förra sommaren och jag tror den är ännu större nu, så jag vet inte. För det är ändå så här härligt att ha liksom sommaren, den är väldigt sval och så. Alltså den är jättestor. Nu har jag ändå liksom så här en oversize skjorta och ett par jeans under. Alltså den är ju så jävla skön. Och jag tycker om stora kläder, så vi kör fram på det. Denna får jag åka med torsdag, fredag, lördag, söndag. Möjligtvis en ovandel till. Detta är inte min, utan detta är Sebbes linneskjorta. Jag vet att den är för liten för honom och han använder aldrig den, så jag kanske kan ärva den. Om jag kan ha den liksom så som jag har den här rosa. Så där liksom. Den snor jag. Den får han inte ha längre. Den hade behövt strykas. Men det finns ett strykjärn där, så jag kan göra det innan jag tar på mig den i så fall. Så där. Då har vi mina kläder. Alltså nu så här överpackar jag så sjukt mycket. Men jag tror att jag tar med de här linnebyxorna också, så här beige. För om jag typ inte så här pallar ha jeans på mig en av dagarna, eller inte har pallar ha jeanskjolen, utan vill ha någon mer så här flowy byxor. Det är ju ganska varmt med liksom jeans, så jag tar med dem också. Och de passar också typ till allting. Jag bestämmer att Sebbe får ha den här tröjan på midsommar. Så har vi den. Han kan även ta med den här skjortan. Så har han. Och sen ett par shorts. Så där funkar till båda skjortorna. Jag hade tänkt att han typ skulle ha någon t-shirt, men... Men det är ingen som är tvättad, så jag behöver tvätta först. Men vi kör så här så länge. Så har jag i alla fall, jag har packat ner alla mina kläder. Så det är helt klart, så det behöver jag inte tänka på mer. Så ska jag bara... Men gud! Jag går typ inte att stänga. Så ska jag bara tvätta lite t-shirts till Sebbe som jag ska packa ner också. Och sen så är det alla kläder vi ska ha med, och sen ska jag ju, alltså dagen vi åker så packar jag ju ner hygiengrejer och smink och sånt där. Och sen så ska vi ha med oss en jävla massa andra saker. Vi ska ha med oss lite så här olika matgrejer, för att det känns onödigt att köpa så här. Ja, men typ om jag behöver så här en deciliter socker, så känns det jävligt onödigt att köpa en hel socker. Så lite sådana grejer ska vi ha med oss. Vi ska ha med oss luftmadrasser, katterna ska med, lite så här random grejer liksom som behöver följa med. Massa elektronik, min dator, datorladdare, kameraladdare, batteri, massa sådana här grejer. Så skönt att ha fått lite packat. Här är min packlista. Jag har faktiskt organiserat upp den ganska bra, så att vi ska undvika att glömma saker. Så här har vi en klädsektion. Så jag kan bocka av kalsonger, trosor,
Strumpor till oss båda. Badkläder. Myskläder. Och kläder till mig. Jag ska bara göra en liten notering här nere. Att jag ska packa ner t-shirts. Jag skrev upp det här så att jag liksom inte glömmer bort att det är t-shirts jag behöver tvätta och packa ner också. Men allt ska ju självklart inte ner i resväskan. Det är egentligen bara hygienartiklarna som ska ner där sen. När jag har packat ner dem i necessärer. Och sen en del av det blandade med, och elektroniken. Men sen maten och ja, men typ luftmadrasserna och sånt ska inte ner i resväskan. Jag tror också jag ska ta med mig min kudde för att jag är lite kräsen när det kommer till kuddar. Jag tycker om min kudde så mycket och jag får så himla ont i nacken om jag sover på en dålig kudde. Så jag tror bara jag ska ta med min egen kudde så behöver jag liksom inte ha något att klaga på. Jag har även skrivit en annan lista med allting som jag måste få gjort innan vi åker. Jag skrev allt det här igår bara så att jag så här vet exakt vad jag behöver göra. Jag har redan lyckats bocka av 2 stycken. Jag är typ färdig med inköpslistan men jag behöver bara så här kolla lite vad vi redan hade, alltså hemma och så. Och sen så tänker jag att jag så här, de här dagarna nu, de här 3 dagarna, att jag ska städa. Jag tror jag ska städa badrummen i kväll. Så att jag har städat hela lägenheten och här är fräscht och fint. Det finns inget värre än när man liksom så här har varit borta hemifrån länge och så kommer man hem och så är hela hemmet kaos. Då vill man ju liksom att det är städat och fint hemma. Man kan bara träda in, man behöver liksom inte bry sig om någonting, allting är fixat och sånt här. Och jag tänkte även på onsdag att jag ska byta lakan, tvätta lakanen så att när vi kommer hem så kan vi duscha direkt och krypa ner i en nybäddad säng med nytvättade lakan. Det är ju liksom också bästa känslan. Nu har vi inte Netflix längre. Nej. Hur känns det? Jag hatar Netflix efter senaste Black Mirror-säsongen. Det var verkligen skitdåligt. Mycket besviken. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle städa badrummet nu på kvällen, men klockan är 20:09. Och jag orkar inte. Så det får bli imorgon istället. Det här luktar bränt. Vad fan har Sebbe gjort? Jag ska fixa lite kvällsfika i alla fall. Jag ska visa er någonting gott. Sebbe! Han luktar bränt! Va? Han luktar bränt! Nej, jag behöver göra en macka. I vård? Ja, det blev lite bränt. Men jag skar av det och sökte sig ut. Det är kanske den som luktar. Kan vara så. Ja. Alltså de här är så goda. Jag brukar dricka de här för flera år sedan och sen så har vi typ inte haft dem hemma bara. Och så köpte en ny förpackning för ett tag sedan. De här, alltså de är skitgoda. Jag älskar tjejlatte. Den godaste tjejlatten är ju alltså Espresso House tjejlatte, den som är, ni vet, den här boken med pulver. Men alltså, den här är inte jättelångt ifrån att vara så god. Och det är skitenkelt att göra. Så om ni inte har testat så testa den här. Skitgod. Så man häller bara i så här i en kopp. Ta en lite mindre kopp för att man vill inte ha för mycket vatten. För då blir det lite så här typ
laskig. Sen är det bara till att hälla på lite kokande vatten. Jag brukar ta typ halva koppen. En visp. Man kan vispa med sked också om man vill. Och sen på med lite vatten till. Så kör vi lite visp. Så. Och sen är den klar. Ibland kan jag tycka att vissa såna här drickor som liksom så här typ ska blandas ut med vatten kan vara lite, ja, lite smaklösa typ. Men den här tycker jag faktiskt är väldigt god. Mm. Tummen upp. Men det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.